Jag var med i Paradise Hotel igen för att förra gången jag var här så fick jag ju kulan kastad på mig. Allting krossades tillsammans med den där kulan. Liksom. Även mitt hjärta och så. Så jag är 100% här för revansch. Det ska inte hända igen. Jag är 100% här för att vinna. Jag ska försöka inte kasta ut mina egna partners den här gången. Det gjorde jag lite för mycket sist. Jag lovar. Kanske. Men jag kommer lova mycket. Men sen om jag håller det, det får vi se.